Välkommen till en liten summering av 2022 för Wallenstams verksamhet. Vi står här nu i entrén på vårt huvudkontor i Göteborg. Och det finns en anledning. För det är ett gammalt hus, långt över 100 år. Och vi har jobbat med en certifiering, en hållbarhetsinriktning här. Där vi jobbat enligt något som kallas miljöbyggnad i drift. Där vi verkligen jobbat så mycket det går med äldre hus. Och vi har lyckats till slut få klasseringen guld, som är det bästa man kan få. Inte bara för detta huset utan även för vårt kontor i Stockholm. Men dessutom så vann då Wallenstam ett första pris i Sweden Green Building Awards, vilket vi är väldigt stolta över. Men för att summera lite granna 2022 så var ju det ett väldigt speciellt år. När vi stod här för ett år sedan lite drygt så startade året. Pandemin trodde vi var slut, hade fasats ut. Och så kände vi att nu kanske vi kommer tillbaka till ett normalt år igen. Där vi liksom har saknat under ett par års tid att få gå ut och mingla bland människor och så vidare. Men då hände ju det i februari som är så fruktansvärt. Det blev ett krig i Ukraina. Det påverkar oss alla naturligtvis, men också det här med leveranser och matpriser och även leveranser och priser till våra byggen. Vilket gjorde att inflationen tog fart. Det blev en enorm energikris i hela västvärlden. Och räntorna drog och så vidare och så vidare. Så det var en helt ny era. Men nu ska vi lyssna på hur det har påverkat oss resultatmässigt på Wallenstam, Susanne. Kan du berätta lite mer? Absolut, men innan dess så skulle jag vilja du var ju inne en hel del med hållbarhet, hur vi jobbar med det. Och vi har 4 klimatmål i den här affärsplanen som vi nu rodde i land nu under 2022. Och alla de 4 klimatmålen har vi klarat med råge, vilket vi är oerhört stolta över. Men då för att gå tillbaka till resultatet. Om vi tittar på vårt förvaltningsresultat, alltså resultatet av att förvalta våra fastigheter, så är det ungefär i nivå med föregående år, vilket är otroligt starkt. Om vi börjar med driftnettot så är det ungefär 100 miljoner bättre mot föregående år. Trots att vi faktiskt har sålt fastigheter för över 3,3 miljarder ungefär. Och det påverkar ju då negativt. Men så kommer vi med våra nyproduktion. Vi har färdigställt ungefär 700 lägenheter under året, vilket påverkar då positivt. Så totalt driftnetto på 100 miljoner bättre. Och då har vi också kostnadsfört ett elstöd till samtliga våra bostadshyresgäster som har individuell mätning av el. Enligt det förslaget då som ligger i elstödet som man får nu på de här 50 örena som vi har då gett till våra hyresgäster, vilket känns väldigt bra. Sen om vi går vidare i resultaträkningen, då kommer vi till våra räntekostnader och precis som du sa så har ju räntorna skenat iväg. Vi valde ju precis som jag nämnt tidigare att säkra en stor del av räntan i början av året, vilket var bra innan det hann att skena iväg allt för mycket. Men trots det så påverkar ju en högre Stibor även oss till viss del, vilket gör att vår snittränta när vi går ur det här kvartalet på 2,21%. Om man jämför mot föregående år låg den på 1,17. Det här påverkar vårt finansnetto med ungefär 130 miljoner. Det är ju fantastiskt att förvaltningsresultatet ligger där det ligger, alltså i paritet med föregående år, trots alla kostnadsfördyringar, både med inflation och med ränta. De fantastiskt stora fastighetsaffärerna vi har gjort under året, de gjorde vi under första hälften. Andra hälften kan man säga att det har blivit en viss stiltje. Alla famlar lite i mörker om var värdena ska så småningom hamna. Men det har ju också påverkat våra värden. Men ett värde är aldrig exakt förrän den dagen man säljer det. Så allting är en beräkning. Men för Wallenstams del då så har det inneburit att direktavkastningskravet på bostäder har gått upp med 0,4 procentenheter. Alltså från 3,0 till 3,4. Och för kommersiella fastigheter så har det då stigit med 0,3.
Det är från 4,5 till 4,8 i direktavkastningskrav i det här bokslutet i kvartal 4. Men Susanne, hur slår det liksom i siffror för oss? Det är ju spännande att höra. Ja, om vi börjar då resultatet före de här värdeförändringarna så har vi ett positivt resultat mot föregående år med 100 miljoner. Sen så kommer vi då till våra värdeförändringar och då börjar vi med fastigheter. Och precis som du sa så har ju avkastningskraven förändrats, direktavkastningskraven, vilket påverkar resultatet med 2,7 miljarder totalt för året. Bara nu under kvartal 4 då med 3 miljarder. Sen när räntorna går upp så blir också våra finansiella räntederivat, alltså säkringarna som vi gjort på räntan, de blir värda mer när räntan går upp. Så där visar vi en positiv effekt med 1,9 miljarder. Vi har faktiskt också fått en positiv dom. Vi har äldre underskott som nu har blivit godkända, vilket påverkar våra skatter med en positiv intäkt på strax över 300 miljoner. Så totalt resultat efter skatt på 1,1 miljard, vilket är fantastiskt. Ja, det är ju helt otroligt. Här visar vi då en värdenedgång på 3 miljarder i kvartal 4. Och ändå så har vi drygt 1 miljard i resultat efter skatt. Det känns oerhört starkt. Och det beror ju på att vi har så starka finanser med en soliditet på 47% och en belåningsgrad på 45%. Så det känns oerhört starkt. Men vi kanske kan höra mer om balansräkningen, Susanne. Ja, för precis så är det ju helt fantastiskt att ha haft den här nedskrivningen på 3 miljarder och ändå ha en belåningsgrad så stark som 45%. Och om vi börjar prata om vår belåning så har vi räntebärande skulder på 28 miljarder. Och det är en ökning med ungefär 0,5 miljard mot föregående år. Då har vi gjort en hel del investeringar i våra fastigheter även i år. Men vi har också då sålt en hel del fastigheter som jag sa på strax över 3 miljarder. Sen har vi gjort en liten omstrukturering. Vi har alltid valt att vara främst finansierade via bank. Och det har ökat ytterligare. Så vi har återköpt en hel del obligationer under året i förtid. Ungefär strax mellan 400 till 500 miljoner i volym. Och vi har också minskat vår volym på certifikatmarknaden, alltså företagscertifikat. Vilket betyder att 7% av vår belåning är på kapitalmarknaden. Och det känns ju väldigt skönt i dessa orostider. Inte minst kapitalmarknaden har ju inte fungerat på ett antal månader. Kommer kanske inte fungera på ett antal månader, kvartal, år till och med. Innan vi får en stabil kapitalmarknad igen. Det dröjer. Så att därför känns det ju så skönt att vi har ett sådant samarbete med våra banker sedan många år. Som också ger en stabil grund i finansieringen för Wallenstam. Så det känns väldigt starkt. Men nu ska jag summera lite det här oerhört speciella 2022. Alltså det har ju varit både dur och moll under året. Och vi ser väl här att värden har påverkats. Trots det så gör vi ett resultat på över 1 miljard efter skatt. Vilket är fantastiskt. Även 2023 kan ju bli oroligt. Men jag känner att med den balansräkningen som vi precis pratat om. Med alla de fantastiska fastigheterna som vi har belägna i superbra lägen kan man säga. För läget kommer vara än viktigare dessa tider. Men det viktigaste är ju också att ha en fantastiskt engagerad personal. Vilket jag verkligen känner. Att man går till jobbet för att verkligen bidra varje dag. Och det är jag ju supertacksam och glad för att alla känner sån glädje och sånt engagemang. Så med dessa ord så skulle jag vilja tacka och så hoppas jag att vi syns i kvartal 1 här om ett kvartal. Tack så mycket för att du lyssnade.